God morgon! Då har vi dragit ner båten till sjön här. Och idag ska vi göra en ny challenge. Vi ska göra en betesroulette. Vi har fått lite inspiration från andra youtubers. Så vi kommer snurra på det här hjulet. Och det betet hamnar på kommer vi få fiska med i 40 minuter. Vi kommer ställa en timer. Och tävlingen går ut på idag. Längst gädda vinner. Inte svårare än så. Så nu ser vi vad jag kommer få idag. Börja med. En gul jig. Och det är ju så här, vi har tagit några beten vi verkligen inte tror på. Och den ena är den här. Så mina första 40 minuter kommer bestå av en gul jig. Nu drar vi ut i båten. Då är det min tur att snurra på rouletten. Och det blir... rosa McPike. Jajamän, den kör vi på. Ja, Linkan. Då kör vi jiggar båda två. Ja. Då ska vi se. Här har vi hela lådan med de olika uppsättningar vi har idag. Och jag får börja med den där. Som sagt, 40 minuters intervall. Är vi redo? Den startar nu. Då är vi igång. Första kasten är gjorda. Och som sagt, idag... kommer det vara lite rullians på betena. Så det kommer vara kul att testa lite grejer som vi kanske inte kör med allt för ofta. Men det lovas regn och starka vindar idag. Så att, vi hoppas att väderförhållandena får fisken att vara lite huggvillig också. Vi sitter första. Fy fasen. Vad kul att det händer lite grejer på en gång. En liten, va? Ja, jag tror det. Jag vågar inte säga för mycket alltså. Men det var lite ättriga. Den följde bara med också. Ja, exakt. Den följde med väldigt lätt. Eller? Jo, nej. Den är liten. Lite mindre rackare. Den är skövild. Den har snurrat in sig nu kan jag säga. Den har snurrat in sig. Jag har fel handskar på mig för att ta den. Här, jag kan ta den. Men ska vi ta den i hoven? Nej, det var jobbigt. Ja. Hey. Ta lite här så landar jag. Snyggt. Tack min vän. Så här ser han ut. 71 cm. Perfekt fisk att börja med. Jag tror att vi kan lyckas plocka lite större fiskar i den här sjön. Men vi låter den simma hem igen och så fortsätter vi. Bye bye! Nu kör vi. Fy fan vad kul. Det där är ganska fort. Skickar ut den och så i droppet. Jag hann knappt börja veva. Smack sa det bara. Jag är på att flyga i båten. Och för er som kollar efter miljöer och ser att vi kanske är i en sjö som vi har fiskat i förut, så kan jag säga att här la vi tiden när vi spelade in Ullared Fishing Challenge. Ett klipp som också finns ibland våra videos om ni inte har sett det. Vi kan dels lägga en länk i beskrivningen till det klippet. Och i den filmen lyckades vi faktiskt dra ganska bra snittlängd på gäddorna. Så förhoppningarna för att vi kan dra stor gädda idag, den är ju ganska hög. Men med väder och vind så vet vi ju inte riktigt om de är på hugget. Där sitter! Oh, vilket hugg! Oh, du! Åh, du! Jag kör den här gula jiggen. Jävlar, jag höll på att flyga i båten här ordentligt mot hugget. Åh, satan! Det är mycket kul. Åh, du! Jag satt första, en liten, men han hugg stenhårt. De är riktigt på hugget faktiskt. Känns som...
du mäta den där? Nej. Den är kortare än 71. Ja. Han är jätteliten. Men första för idag i alla fall. Otroligt skönt. Han ska få simma hem. På den här. Jag trodde inte på det här. Men den levererar. Fisk i alla fall. Ja, det är bra. Jag fick en känsla, jag tror att de kommer stå vassna här. Eller mot vassen idag. Då är det inte så mycket gräs eller något att gömma sig längre. När det är så kallt i vattnet. Men vi får se. Vi kämpar vidare. Jaha, då var rond ett slut. Dags att byta bete. Jajamän, då kör vi. Haha, max snack. Jag älskar rassel. Jag älskar beten med rassel i. Det här tror jag på. Lite mindre, men ja, det här kommer gå hett. Vad får jag då? Jag kan ju inte få max snack. Eftersom Fredrik fick det, jag får snurra igen. Har du tagit bort den? Nej. Åh. En pigshad. Snyggt. Så vi byter bete och så kör vi. Ska gå igenom lite beten som vi har med i lådan idag. En rappalapeto. Spinnerbait. Bustergörk. Ett fränt bete från Luby Lures. Lite jiggar. Sen även den här. En helt ny färg från Skeppa Sportfiske i Westin Stream. Den här ser riktigt het ut, så den hoppas jag någon av oss får idag i alla fall, så vi får testa den. Och sen även en liten hjälper från en kille som tillverkar beten från Holland. De här har levererat mycket fisk tidigare för mig. Så de hoppas jag också att vi kan få idag och få testa lite. Man måste vara fokuserad hela tiden. Satan också. Får inte missa fisk sådär. Och speciellt inte när jag ligger under. Vi kan be om ursäkt redan nu för all vind. Det ska blåsa upp till 22-23 sekundmeter idag i byarna. Så att kommer nog bli några kastvindar som ställer till ljudet lite. Men tyvärr inget vi kan göra åt. Jag kämpar inte så mycket, eller? Som sagt, en pytteliten. Liten kaxig gädda. Klipper ett bete som är nästintill lika stor som sig själv. Liten. Men han luktar som en stor i alla fall. Båten vred sig och lina var slack och sen högde på en liten parvel här. De var ju inte stora tyvärr. Vi vill ha lite tunggung. Han bara går upp i ytan den här. Jag lockar fram någon små tyvärr. Titt på vad liten han är. Om jag håller fram han så här så ser han jättestor ut, va? Han ska få gå hem. Tack för den fight. Hejdå. 40 minuter har gått. Dags för ny roulette. Linus har ju fått fisk den här rundan, så du får snurra först. Och vi kör. Jag fick Fredriks bete. Max snack. Jajamän. Inte så lovande, han har inte fått en fisk på den. Pig shad. Vi byter rakt av. Varsågod. Ja. Vad enkelt det blev. Japp. Tackar.
Då kör vi. 40 minuter till. Från och med nu. Första kastet med en piggshad. Jag trodde inte riktigt på den där andra. Det kändes lite liten. Den här tror jag på. Lite mindre. Där sitter den till. Ja. Där sitter en jädda till på piggshad. Så att jag höll på att ramla baklänges, kan jag säga. För att det här mothugget var helt fel. Det kändes som att fisken simmar emot, så det var ju svårt att hålla kontakt med linan hela tiden. Som jag misstänker, den här håller sig lite djupt. Ja, den här är längre. Ja. Inte jättemycket, men... Då byter vi hand. Och så ser vi. Behöver nog lite hjälp från kameran där. Ser ni, ser du, hur lång denna gädda är? 75. 75 centimeter. Superfin gädda. Ska vi simma hem igen. Har man varit uppe och bajsat då i skogen igen? Too much information. Nå, sant. Ska vi rolla här åt dig, Fredrik, eller? Rolla åt mig. Vi kör åt Fredrik. Och ni ser att jag inte fuskar nu. Nu kör vi. Han fick... Igen! Pickshed igen. Igen! Och jag får... Jag får ett hårdbete från Lubilure. Nämen! Det har vi inte kört med idag. Jag fick ju den här. Ett hårdbete från Lubilure. Som han gjorde till mig förra året. Jag har faktiskt inte fiskat någonting med den än. Men det här kan vi jävligt coolt testa faktiskt. Vi länkar alla betesbyggor och allt i beskrivningen. Vi har ju lite olika med oss idag. Ja, då kom regnet. Precis då. Släppte det där eller? Det släppte. Uff. Nu ska vi se. Buster Jörk. Nämen. Ett nytt bete för dagen. Fredrik. Kör du åt mig. Tryck du. Så. Jag har gummihals. Ja, tryck du. Det går nog. Det gick. Fredrik får... Rosa Magpike. Yay! Runa is back. Nu känns det bra igen. Även fast piggshad levererade, jag trodde på den. Men nu vill jag byta bete för att få upp hoppet lite. Den rosa levererade ju faktiskt innan. Så jag tror på det här. Lite roligare koncept än det vi körde innan. För att vi har lite rullians på beten. Och hoppet ökar ju varje gång man får testa någonting nytt. Rond 5 tror jag att det är. En busterjörk hittar Nemo, som vi även hade med i What's in the Box Girlfriend Edition, som ni hittar en länk till i beskrivningen. Men jag tror ju, vi har bara fått fisk på gummibeten idag, så att jag är lite skeptisk faktiskt. Men vi får se, kanske kan locka till med en busterjörk, ett av mina favoritbeten i alla fall. Inte rätt färg, men vi får se, jag har haft fel förr. Vad hände, Linus? Aj fan, jag vet inte fan alltså. Vi flyttade ställe, jag lät betet ligga kvar i vattnet. Sen stannade vi, då började jag veva igen. Och då satt den här lilla kraken på.
Och så släppte han. Och så kom han igen, helt enkelt. Lagar vi lite lunch här, ska vi se vad vi ska fiska med efter lunch. Ja! Yeah! Nej, det var inte jag. Fredrik fick McMio. Jajamän. Är du nöjd? Jajamän. Den tror jag på. Ja! Woo! Rapparapeto! Din favorit. Min favorit. Nu blir det en riktig fight alltså. Så, vi käkar lite lunch. Sen blir det Rapparapeto mot McMio. Då har vi käkat lunch. Ska vi ut. Ta de stora hoppas vi. För er som har sett Ullared Fishing Challenge-filmen så hade jag och Linus, eller jag hade ett kanonfiske på ett liknande bete. Eller var det en sån här? Det var den där. Det var den här, fast jag kastade ju bort den. Ja, men den är likadan. Och jag hade på en mindre tid. Mm, så att de här betena gick ju riktigt bra i den här sjön. Så att höga förväntningar just nu. En liten ettrig rackare hänger på. Se om vi kan göra så här. Slipper vi driva med vinden. Ja, jag skräckar. Han har tagit bra. Fisk. Ja. Nej, jag vet inte. Nej. Första fisken efter lunch. Tog inte många kast. Vi handlade igår. Ja. Igen. Min största för idag i alla fall skulle jag tro. Han är inte stor. Det är den som är lite sur på det här. Oj. Illa. Gubben. Va? Så kan han se ut i den här sjön. Lägg mig tillbaka sen. Och jag håller på att ramla i igen. Fy fan vad jag håller på att ramla i igen. Tre snabba fisk. Och så måste vi byta bete. Nej, tråkigt faktiskt. Hoppas att du får peton igen då. Ja. Nej, det gör du väl inte, men. Han var lite argsint, denna lilla gädda. Och den är inte heller längre än 75. Ja, Fredrik fick precis Westin Swim. Nu är det min tur att... Nej, nu kommer reklam här. Ska vi se. Så nu. Atom! Ja, kan bli kul. Nu kör vi. Då har vi hängt på lite nya beten. Vi kommer sänka tiden till 30 minuter. För vi vill köra ett byte igen sen. Så att jag sänker här till... Oh, jävlar vilken kastvind! Du! Båda två håller på att rasa över bord. Satan vad hårt det var! Vi startar den. 30 minuter av vi där. Kör vi ett tag till nu. Skeppa har ju tagit fram egna färger på Westin Swim. Och den här kommer komma... Ja, de sa upp till en 2-3 månader innan den här kommer in i butik. Och vi har fått äran att testa den.
Han är en quick release. Han var liten, men... Levererar? Ja. Men vart är de stora? Jag får bara smått idag. Så jävla tråkigt. Jag hänger inte fel urskilt för att jag svär. Jag blir så jävla trött. Linus fick mest fisk. Du får börja rulletta. Du får börja rulla. Jag vill inte ha den första som det blir, för jag hoppar över den. Ja. Nej, det vill jag inte. Jag kör. Nu skriver Emilia också. Kom igen. Nej! Något helt nytt. Jaha, den där du. Den har vi inte kört med. Nej. Ja, varför inte? Varför inte? Den kör vi på, tycker jag. Det är den här rackan. Hemkomna i förra veckan. Nej, i fredags tror jag till och med. Sitter lite tejp här för skyddade krokar när vi har postat dem. Ja, ja, ja. Titta. Åh. Peter, är du nöjd? Ja. Och Linus, sitt ner i båten. Ja, fisk. Det kan vara större än 76 kanske. Hoppas det. Ja, det är han. Han är bra. Den där är bra. Den är riktigt bra faktiskt. Den där är bra. Den här är... Gåpläge eller? Ska jag ta den med handskan? Det går bra. Oj, oj, oj. Oj. Den där är grov. Den här är bra faktiskt. Den här är i alla fall större än 76. 97 cm. Ska jag få simma hem. Ge mig en kram. Ja, det var där faktiskt. Riktigt fin gädda. Det där var kul. Det där gjorde nog dagen. Räddar den här sega dagen lite grann. Som vi har kämpat för den där faktiskt. Ja, faktiskt. Men vi har väl en 20 minuter kvar, så vi ska köra på. Vi kör... Det är inte slut än. Nej, det är jag har inte det. Vunnit än. Men det var min 10:e gädda faktiskt. Ja. Nära meter, men inte tillräckligt. Nu kör vi på. Ja. Jag frågade Fredrik, är det fisk? Nej, sa han. Nej, sa han, det är inte fisk. Men det var det. En liten en, men fisk i alla fall. Hör ni klockan? Tävlingen är slut. Bra match. Bra jobbat. Då är dagen slut. Och vi har ju en vinnare. Linus, gratulerar. Som sagt, det här var riktigt roligt att köra en roulette. Testa lite olika beten som vi kanske inte hade kört med annars. Eller framförallt få den här rulliansen på beten och byta hela tiden. Testa olika ställen. Och faktiskt att det levererade fisk. Så skulle ni vilja se oss göra en liknande roulette igen med kanske andra beten. Eller till och med inrikta oss på abborre. Så kommentera gärna där nere ordet roulette. Så ser vi om vi kan styra upp något liknande igen. Ja, dagen. Vi fick väl ett 15-tal gädda kanske. Vi hade ju 12 beten med oss på rouletten. Spinnerbeten fick vi aldrig idag. Men vi fiskar 11 andra beten och på 8 fick vi fisk. Tycker vi är ganska bra och ganska roligt. Ja, största på 97. Så en helt okej fisk faktiskt som 18 idag. Så ja, vi tackar väl för oss och hoppas vi ses i nästa film. Det gör vi. Tumma upp klippen om ni gillar det. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och den här ringklockan kan ni trycka på så vet ni när vi lägger upp en film också. Skitfiske på här. Let's fish. Let's fish.